Hej på er och välkomna till en ny video. Alltså se med min sminkning idag. Jag hittade ett Instagram-konto som, det var en tjej som håller på att sminka sig och lägga upp bilder på det. Och alltså wow vad fina sminkningar hon gjorde. Så att hon gjorde en sån här liknande. Alltså de är väldigt såhär, typ, visst är det 60-tal? Och jag bara älskade det. Och jag som nyss har sett Queen's Gambit, alltså I died. Ja, så då blev det det här. Igår nämligen så var det min och Karls 2-årsdag. Vi var hemma och vi, ja det fanns inte så mycket att göra. Men vi köpte hämtmat som vi sen la i riktiga tallrikar. Så det såg lite finare ut. Vi tog ett glas prosecco var. Och sen så bara mös vi hemma helt enkelt och spelar lite spel och sådär. Men i och med då att det var vår 2-årsdag så kommer jag på den här roliga idén som jag nämnde i min mukbang. Att vill ni ha en video liksom där jag svarar på frågor om, för att det här är liksom mitt första förhållande. Det ville ni och ni har skickat in massa frågor som vi ska ta oss igenom så många som möjligt. Jag har inte tagit ut några frågor än så att jag kommer bara scrolla och se vad det blir för frågor helt enkelt. Spännande! Och hjälp, nu har Karl... Jag skickade in en fråga. Vad jobbigast, att Carl King eller att han är kung? Hur är det att uppleva alla känslor för första gången på riktigt? Kär och säker på den. Jag är ju en hopplös romantiker. Alltså jag har alltid så här älskat typ alltså romantiska filmer. Alltså jag har suttit och bölat till romantiska filmer i hela mitt liv. Och bara hoppats på att en dag är det min tur. Och alltså det var ju verkligen så här en speciell känsla liksom när man kände att wow, jag är kär i den här människan. Det är liksom det här pirret och längtan, för att vi hade ju distansförhållande i typ 10 månader kanske. Fjärilar i magen liksom. Det har ju absolut lugnat sig med så här den här, hur säger man, när man är nykär, det har ju lagt sig liksom. Men det är ändå så här, man får bland de här bara kärleksrusen. Så som när man var nykär och bara shit alltså, man får verkligen de här typ kärleksrusen ibland. Att, alltså men typ så som det var i början liksom när man var nykär. Så det är väldigt svårt att förklara för någon som inte har varit kär. Men det är väl typ så jag skulle förklara liksom. Vem har varit mest ordentlig eller händig när det kommer till städning och fixa saker och så vidare? Eller min mera. Alltså jag måste väl ändå ge den till Karl. För som jag nämnde i mukbangen, för då svarade jag på en fråga om så här städning och hålla reda hemma. Han är verkligen så att han... Han har väldigt svårt att sitta stilla, liksom att sitta stilla och inte göra någonting speciellt. Medan jag verkligen bara kan sitta i soffan och bara göra ingenting. Så att han får ju lite den här rastlösheten, så att han vill väldigt gärna gå och plocka och greja och dona. Så att han dammsuger ju ibland och han går och plockar undan med disken och sånt här. Och det är väldigt uppskattat, det klagar jag ju inte på. Och sen händig, ja han är väl händigare i den fronten att han är väldigt... petig, alltså väldigt väldigt petig. Typ så som när vi höll på med balkongen och skulle skära till den här mattan. Jag hade bara gjort det jättesnabbt och enkelt. Men när det hade inte blivit lika bra. Medan när han gör det så tar det längre tid, men det blir liksom perfect, så att säga. Men vi har aldrig haft någon problem med typ så här: åh du städar inte lika mycket, eller åh varför plockar inte du ut diskmaskinen. Utan vi är väldigt bra på att få, eller alltså hålla undan efter oss någorlunda så att den andra personen mår bra typ. Nu kör. Hur träffades ni och var du nervös första gången ni skulle ses? Han skrev till mig och frågade om en dejt i slutet på, ja när var det? November 2018. Jag hade aldrig svarat på någon kille så på det sättet och ja, på DM. Men det var någonting med honom och vi snappade mycket, väldigt, väldigt mycket. Han var skön och ordentlig och så. Så att vi pratade i några veckor och sen så åkte jag ner då till Karlskrona. Och alltså jag var ju livrädd, alltså jag typ kände att jag skulle skita ner mig typ. Så rädd jag var, alltså inte rädd, jag var bara nervös liksom, riktigt nervös. I och med att jag, ja ni vet ju min bakgrund, mycket social ångest och stängt in mig i min... stuga hemma i flera år efter jag slutade skolan och mot skit. Så att jag var väl inte jättekeen på att typ träffa människor tidigare. Och jag vet inte, det var bara någon dragningskraft att jag skulle träffa den här människan. För att det komiska var ju att det var jag som pushade att vi skulle träffas. Hur ska man säga, han ville ju träffa mig, det hade han sagt. Men jag såhär skrev till honom bara, hur blir det nu? Ska vi ses? Liksom såhär. Och jag vet inte, alltså det har aldrig hänt innan. Jag vet inte, Gud tänkte väl att
this is your man. Så jag tänkte väl bara, yes, yes, I'm doing it. Nej, men jag var alltså så himla nervös för, ja, som sagt, första killen jag dejtat. Jag visste liksom inte såhär, vad sjutton ska jag säga till honom som är roligt och intressant, som han tycker är intressant. Jag kan väl inte sitta och prata typ om mina favoritsminkprodukter. Det pratar vi kanske lite om idag, men alltså ni förstår vad jag menar. Alltså vad sjutton skulle jag prata med honom om? Jag hade aldrig umgått på det sättet med en kille. Hur blev ni tillsammans? Ja, alltså det var väl det. Han skrev till mig, vi började träffas och det tog ju typ 2 månader innan vi blev tillsammans. Jag minns inte skitmycket om hur exakt vi blev tillsammans, alltså när det hände. Men jag minns i alla fall att jag hade varit hos honom i några dagar och jag var på väg hem på tåget och vi skrev på Snap. Ja, det var någonting vi skrev i alla fall som indikerade i att vi såhär, ja, ska vi bli tillsammans nu eller är vi tillsammans nu? Något sånt där typ. Tror du att det var kärlek på riktigt eller var det kär i tanken så att säga? Alltså om jag var kär i tanken så hade väl det fadat av nu efter 2 år, så att säga. Alltså det är verkligen, alltså en djup kärlek i kroppen. Alltså jag vet inte, det kanske låter så himla cheesy ibland, men alltså när man blir kär så förstår man verkligen. Och det var ju extra liksom känslosamt i och med att vi hade distans så himla länge och kanske träffades 2 helger, eller 2 omgångar i månaden, för när jag väl var här nere så var vi tillsammans i några dagar, kanske 2 nätter. Alltså 3 dagar typ. Och då, när man var då hemma liksom, alltså hjärtat gjorde ju ont. Alltså jag har så många videos på Snap där jag bara sitter och lipar för att jag saknar honom så himla mycket. För att vi klickade ju väldigt bra på en gång alltså. Och det har alltid varit så himla enkelt. Och det är det jag alltid har tänkt kring kärlek, att kärlek ska vara enkelt. Det ska inte vara massa problem och till och från och hit och dit och så här. Det ska vara enkelt och simpelt. Gillar man varandra så gillar man varandra och då ska man vara tillsammans. Det är så himla enkelt egentligen. Det ska inte vara något spel och leka svår och sånt där. Jag tycker det är så oattraktivt. Och det var det jag tyckte var så skönt med Carl liksom, att han var inte svår. Han bara, alltså han är så himla rak och ärlig och liksom det var aldrig några tveksamheter liksom. Man kunde bara fråga så här, hur är det med det här, och han bara säger som det är liksom och vad han känner kring grejer och så. Så det har varit jätteskönt och det är därför det har varit så himla enkelt för oss, tror jag. Alltså så att det har inte varit på det sättet några krångligheter, att man sitter och bara, vad sjutton tänker du nu? Vad känner du nu? Så, alltså vi har bara kunnat prata om det typ. Ja. Så nej, inte kär tanken. Jag kör här inne. Hur kändes det första gången du åkte till Carl? Kändes det lugnt eller var du jättenervös? Ja, jag pratade ju om när jag var på väg ner. Jag var skiträdd. Alltså, det var ju liksom de värsta timmarna i mitt liv. Alltså, jag gick ju på den där toan 30 gånger typ på den här resan. Alltså, jag kunde inte hålla mitt kiss. Alltså, ärligt talat, jag var så... Alltså, det kändes som att jag skulle kissa med mig konstant. Jag var så nervös, jag kunde inte äta. Det första vi gjorde var att, för han mötte upp mig på tåg, eller vid tågstationen, och så gick vi hem till honom. Och ja, alltså det första vi gjorde var ju liksom att sitta och prata i flera timmar, och då kändes det verkligen bra liksom, att vi pratade om varandras liv och vad man vill och ja, nej men alltså det var verkligen en bra start i och med att jag aldrig hade träffat någon kille innan, att man bara kunde ta det lugnt. Och det var det som var väldigt bra med Carl, att han verkligen respekterade mig, för att han visste ju att det var mitt första förhållande och att jag hade väldigt lite erfarenhet. Och ja, han var medveten om min tro och har alltid respekterat mig. Och alltså det var så gulligt i början, alltså han bara frågade mig så här, är det okej om jag pussar dig och typ sånt där. Ja, för jag hade aldrig pussat någon innan, alltså aldrig. Så sjukt, alltså jag fick min första puss när jag var 17 år. Där ser man. Ja, nej men alltså han har alltid varit så himla fin och respekterat mig och frågat mig och så här. Så det har, ja, känns jättebra för mig. Vad har du för framtida drömmar som ni vill göra tillsammans när pandemin är över? Det är väl det som jag nämnde i min mukbang, att vi jättegärna vill resa, för att det är ju någonting vi har pratat om väldigt mycket. Han har rest mycket. Och jag har ju knappt rest, alltså väldigt, väldigt lite. Jag har varit i Holland några gånger för att typ träffa släkt, och jag har varit på konserter. Men det är för att min mamma är därifrån. Sen så har jag varit i London en gång på en konsert. Nej, 2 gånger har jag varit i London. Och sen så har jag varit i Frankrike kort för Fångarna på fortet.
And that's it. Jag har aldrig tidigare typ varit intresserad av att resa, men när vi har pratat om det så har jag verkligen känt så här: wow, jag hade jättegärna velat uppleva det. För att jag har aldrig varit i ett varmt land på det sättet. Det har varit så kul att liksom erfara andra kulturer. Och högst på min lista är ju liksom Japan och Sydkorea. Det hade verkligen varit en dröm att åka dit. För några år sedan så satt jag och funderade på om jag skulle flytta till Japan. Jag hade typ kollat upp lägenhet och bara... Should I not? Men det blev ju inte av med tanke på att jag var livrädd som människa. När du brukar ha ångest, vad gör du då? Om man tänker då liksom kring mitt förhållande. Alltså, vi pratar nästan varje dag om detta. I början var man väl kanske lite rädd att öppna upp sig. För att jag ville ju inte att han skulle ta mig fel, liksom. Alltså det värsta jag typ skulle tänka mig är att han skulle typ tycka jag var konstig. Men det visste jag ju rätt snabbt att han inte tyckte. Trots att han aldrig har varit med om det själv, liksom att ha ångest och sånt här, så är han väldigt förstående. Och vill liksom hjälpa mig. Alltså han är så snäll på det sättet att han verkligen vill att jag ska må bra. Alltså konstant pratar vi om det och hur... han frågar så här, vad kan jag göra för att... du ska må bättre i stunden och hur ska jag kunna hjälpa dig, och som jag nämnt på Instagram då, mycket, mycket panikattacker. Och ja, det var ju väldigt jobbigt för honom i början, när han visste inte hur han skulle hantera det, och han hade aldrig varit med om det innan så. Men vi har ju verkligen hittat typ ett sätt i stunden hur man ska göra och hantera situationen, för att jag ligger och hyperventilerar och kan inte andas liksom, alltså det är jätteotäckt. När jag ligger och hyperventilerar, så jag har också så här, både att jag hyperventilerar och att jag får liksom krampaktiga ryckningar, så att efter liksom, alltså jag har ju så ont i kroppen, för att jag verkligen, alltså jag, det är svårt att förklara, men alltså jag verkligen rycker av kramp, och hela kroppen är liksom spänd när jag får det här då. Ofta så här kan det utlösas när jag ligger på sida, så att då ser vi till att jag lägger mig rakt och att han är nära, helt enkelt. Och så, det finns inte så mycket mer han kan göra än att bara vara där liksom. Är det typ fel på mig som är 17 och har min man för livet redan? Ja, det stämmer väl in på mig då, alltså i och med att vi träffades när jag var 17, eller alltså jag var typ två månader från 18 eller någonting. Tre månader, jag kan inte räkna. Jag var väl i stort sett 18. Och jag kände ju liksom när vi blev tillsammans, eller vi båda kände ju att det här kändes så rätt liksom. Och alltså jag har fått så mycket frågor om så här, men går det inte för snabbt och bla bla bla. Men alltså jag är så trött på att i mitt liv ha mått dåligt och känt mig ensam och så vidare. Att när jag då äntligen hittar liksom en person som jag klickar så bra med, har så roligt med, alltså vi är varandras bästisar, och vi har så kul tillsammans, trots att vi är sjutton i den här lägenheten konstant i en pandemi, så hittar vi saker vi kan hitta på och så här. Och han får mig bara så glad. Varför ska jag då hejda mig för att, är det för tidigt, har du inte fått tillräckligt mycket erfarenhet än, bla bla bla. Förstår ni vad jag menar, att jag pallar inte slösa tid, liksom. Är det någon som jag känner är rätt, då ska jag vara med honom. Och så det är väl lite så jag känner. Och känner du så, att du verkligen har hittat någon som det bara känns så rätt med? Kör! Världen är redan skit. Alltså, det är så mycket problem i världen. Och hittar man någonting som får en att må så bra i vardagen, då har ingen annan någonting att säga om sakerna, eller talat faktiskt. Okej, enligt dig topp tre viktigaste sakerna att tänka på när man går in i ett förhållande. Nu har inte jag hunnit tänka på vad jag ska svara, så nu blir jag lite ställd mot väggen. Men vad jag skulle säga, det är att det är så viktigt med tillit. Tillit. Det blir väldigt svårt att ha ett förhållande om man inte kan lita på varandra fullt ut. Och för att ha tillit så är det så viktigt att kommunicera, att prata. Är det någonting som oroar en, prata, säg det. För att du kan inte veta vad den andra personen tänker om du inte frågar. Och det är verkligen det som har funkat så bra i vårt förhållande, liksom redan från start att vi pratade. Så tillit och prata. Hallå förresten, nu hoppar jag in här från längre fram i videon, men bara någonting jag kom på som var väldigt viktigt, som jag tycker är viktigt i förhållande. Samtidigt som att man har ett liv tillsammans, så är det ju så viktigt att man har separata liv också. Att man har sina olika intressen, och umgås med folk och sådär.
Jag umgås med folk, Carl umgås med folk separat, vi kan umgås med dem tillsammans. Han har sina intressen, han älskar golf exempelvis, han är ute på golfbanan i timmar. Han gillar att kolla på trav, kolla på hockey, alltså han älskar sport och då får han göra det mer än gärna. Och jag har mina intressen, jag har ju väldigt mycket så här pysselintressen och jag ska filma, redigera och fota och rita och läsa och kolla på serier och samtidigt som att jag gillar att umgås med folk och sådär. Så att man, det är väldigt viktigt att man inte växer ihop, att man är samma person. Det har funkat väldigt bra för oss i vårt förhållande, att vi har vårt separata, att man kan växa separat också som människa och inte är ihop hela tiden. Och jag är i stallet också och sånt här. Det är väl bra att man känner att man typ är på samma plan i livet. Alltså trots att vi har en 6 års skillnad så märker vi inte av det. På samma, vi båda känner oss på samma plan i livet och har samma mål, liksom att typ resa och ha kul, och vi båda känner att vi inte vill ha barn nu, utan vi vill vänta, alltså såhär, vi klickar på väldigt många plan liksom, att våra liv kan levas ihop, om ni förstår. Och varför jag liksom gick in i mitt första förhållande när jag var 17, strax 18, det var ju för att jag kände att jag ville vänta med allt det här tills jag hittar någon som jag vill vara med, och att det liksom kan leda någon vart. Alltså när jag var 13-14, jag var aldrig intresserad av att gå in i ett förhållande. Visst, jag tyckte att killar var fina och snygga och roliga typ, men jag visste med mig, alltså jag kände bara i mig att nej, men jag är inte redo. Jag är inte redo att pussa någon eller whatever. Bara tanken av det, jag bara nej, jag vill inte, och då gjorde inte jag det. Jag kände väl att jag var väldigt långt ifrån hela den här biten med killar och sånt här, och jag kände att jag ville vänta tills jag hittar någon som det kändes väldigt rätt med, och sen att jag kunde utveckla det liksom, att vi kunde flytta ihop, vi kunde gifta oss, leva våra liv tillsammans helt enkelt. Så att jag är väldigt glad över att jag blivit, att det blev så liksom, för mig, för det var det som jag kände skulle få mig att må som bäst. Har ni haft några stora bråk? Nej. Alltså vi har inte haft så, något så här stort bråk att någon har stormat ut och slängt i dörrar och sådana saker. Nej, alltså det är väldigt svårt att få typ Carl arg. Alltså han blir inte arg, han är väldigt väldigt lugn människa, och han är alltid så här, uppstår typ någonting, någon diskussion eller någonting, så är han väldigt bra att avvärja. Vad säger man? Han vill ju aldrig, han är inte en bråkig människa helt enkelt, och han vill inte att det ska eskalera till någonting, så att han är ju väldigt lugn på det sättet. Så. Men samtidigt är han väldigt bra på att säga vad han tycker och tänker, så att det inte blir någon sån här oklarhet liksom. Och det vill jag också känna mig trygg i förhållandet, att jag kan säga vad jag tycker och tänker, och att vi kan prata om det. Så att nej, vi har aldrig haft några stora bråk, men ja, man tjafsar ju, alltså. Har någon en dålig dag så kan det råka slinka ur någon trött kommentar typ. Men det blir man ju om ursäkt för. Nej, men alltså som alla förhållanden, man tjafsar ju. Hur vågar man släppa in någon som kommer ha en så stor roll i ens liv? I början, alltså de första månaderna vi var tillsammans, då var det liksom inte på det sättet att man var rädd på det sättet, för att vi hade precis träffats och då kände vi inte varandra alltså jättestarkt så som vi gör nu. Alltså förstår ni vad jag menar? Att nu har vi ändå liksom byggt ihop våra två liv till ett liv, och vi lever tillsammans, vi har våra djur, vi har våra lägenhet, och ja, det är typ en skräckblandad förtjusning. Jag tror han känner så också liksom, att wow, det här är riktigt, men inte på ett negativt sätt utan på ett väldigt väldigt bra sätt liksom, för det är väl det man har längtat efter båda två, att träffa någon och sådär. Och hur man vågar släppa in någon, jag tror man bara känner när det är en rätt människa. Tror jag. Jag kände det i alla fall. Umgås ni mycket med varandras vänner? Bortsett från pandemin då. Jag umgås med hans vänner. Jag har väl inte så mycket vänner själv, men han har absolut varit med. Vi har absolut umgås med varandras vänner så. Jag umgås väl kanske lite mer med hans än vad han gör med mina. Tror jag. Ja. Han brukar ha typ såhär, någon polare över och kollar på typ hockey. Då sitter jag med. Eller vad de nu kollar på, trav, det är väl det vanligaste. Och då sitter jag med, och vissa av hans kompisar känner jag mer, och vissa känner jag knappt.
för jag har knappt träffat dem. Men ja, ni förstår. Hur känner du om att du har testat lite olika innan du fann Carl? Läs erfarenhet. Jag vet inte vad du menar med den här frågan. Alltså ja, varför ska jag... Va? Jag har väl inte känt att varför ska jag behöva vara tillsammans med ett x antal killar innan jag stadgar mig. Alltså så här, hittar jag någon som passar mig perfekt så är det givetvis jag tar den. Då ska jag inte prova någon annan. Eller för... Jag vet inte. Varken jag eller Carl har känt att vi har varit sugna på att dejta runt. Han gjorde knappt det innan mig. Alltså... Sådär, han har själv inte jättemycket erfarenhet på det sättet. Vi passade väldigt bra. Ja, vi båda kände samma kring att dejta och sådär. Hur tar man sig ifrån det eviga småpratet? Tänker du på typ alltså när man först träffas sådär, de första gångerna? Jag vet inte, alltså vi började prata väldigt djupt på en gång. Men har man typ såhär, det är lite knepigt såhär, hur ska man komma in på det spåret? Alltså, vi köpte faktiskt ett spel som jag har kört med flera kompisar och med Carl faktiskt. Jag vet inte, det heter någonting med kärlek, kortspel där man svarar på frågor typ såhär. Och ställer varandra frågor, privata frågor, alltså vad säger man, djupa frågor säger man väl. Djupa frågor. Och det är väldigt bra för då lär man ju verkligen känna varandra. Och då kan det ändå vara lite såhär lättsamt fast ändå djupt. Om ni förstår. Vad är den största förändringen hos dig själv som skett sen du träffade Carl? Det är väl att jag har blivit mer självsäker och känner mig mer bekväm med mig själv och älskar mig själv mer. Dock så behöver jag jobba på det ännu mer, men jag har lärt mig mycket i och med att han är väldigt såhär lätt att säga vad han tycker, så har jag också känt att jag har utvecklats väldigt mycket bra på det sättet, att jag har blivit mer konsekvent kring grejer, tycker jag något är fel så säger jag det. Han har verkligen pushat mig till att våga göra saker som jag tycker är jobbigt. Typ träffa människor, han pushar mig väldigt mycket till att träffa människor och våga göra det, även om det känns jobbigt. Och också att, ja, som jag sa, att jag känner mig mer bekväm med mig själv och... trots att jag behöver jobba mer på den biten så här, men ändå att jag känner att jag sätter på mig det jag tycker är fint och sådana där saker liksom. Så att jag har fått ett bättre självförtroende. Och det är liksom inte så att jag lever på Carl, om ni förstår, liksom så här, att det hänger på Carl att jag mår eller känner så, om ni förstår, utan jag har, jag vet ju själv mitt egna värde och han har pushat mig till att bli bättre på de områdena så, men det är ju för mig själv. Alltså, jag vet inte hur jag ska förklara. Känns det inte för tidigt att förlova sig vid 19 års ålder? Jag vet inte, jag tycker väl att det är rätt ocharmigt att typ tycka och tänka och prata negativt om någon annans förhållande när man inte själv är i det förhållandet. För man vet inte hur vi har det mer än det jag säger på mina sociala medier. Jag vet, jag förstår inte den här grejen att varför ska det vara på ett visst sätt. Utan jag är mer såhär, känns det bra så är det bra för mig. Jag kommer ju också från en kristet sammanhang och då är det väldigt vanligt att gifta sig ung. Min syster gifte sig när hon var 18, 19. 19 kanske hon var. Och hon har två barn nu. Så att, ja, jag fattar väl att folk tycker att det kan vara lite udda när man inte kommer från ett sånt sammanhang. Men det är ju någonting som jag alltid känt, känns bra för mig. Och Carl är på den idén också, liksom. Annars hade jag inte friat så. Jag menar, alltså folk ser ju olika på typ så här vilken ordning man ska göra saker. Typ så här, det vanligaste är väl att man blir tillsammans och man får barn sen, gifter sig efter många år och sådär, men... Det är inte någonting jag känner passar mig och då väljer jag att göra det som passar mig och passar oss och får oss att må bra. Det är väl min grundtanke att jag vill må bra helt enkelt och är det att förlova sig vid 19, då gör jag det. Alltså det skadar ju ingen annans liv så att säga. Och ja, alltså folk har ju tyckt och tänkt om vårt förhållande och varit så hetsiga och jag tycker väl att... Är man inte själv i förhållandet så har man egentligen inte så mycket att säga om saken. För man vet ju inte hur det ser ut. Jag känner att jag vill stadga mig nu och då gör jag det. Typ. Så att säga. Tänker du någonsin att du missar något när du endast haft ett förhållande? Hur ser du på det? Jag vet inte riktigt vad det är jag ska missa. Alltså folk ställer ju frågor om att missa saker. Men vad är det jag ska ha missat eller skulle missa? Jag känner inte att jag behöver något annat. Det kan väl jag...
erfara i ett förhållande. Eller jag vet inte, vad ska man säga när ens kille säger nej till smink, vissa kläder och sånt, begränsningar alltså. Jag tycker att det är väldigt, väldigt fel och då känns det inte rätt. Jag har aldrig haft någon begränsning från Karls sida att jag inte får sminka mig på ett visst sätt, inte får på mig något speciellt eller sådär, utan han har verkligen bara pushat mig att vara den bästa versionen av mig själv och göra saker som jag tycker är kul, sätta på mig det jag tycker är fint och vara stolt av mig själv, känna mig fin och sådär. Och jag tycker att det är väldigt manipulativt när ens partner ska hålla på att sätta begränsningar på en. Jag tycker det är ett varningstecken, absolut. Jag hade inte mått bra alls av att vara i en sån relation. För det får ju mig i så fall att känna mig sämre om mig själv. Jag måste sätta upp mitt hår. Och ja, jag antar att du inte mår bra av det. Du får väl prata med honom och gå inte det att lösa, så är ni kanske inte det rätta. Helt enkelt. Skulle väl jag säga. Alltså ens partner ska ju vara den som stöttar en och pushar en och sådär. Och vad folk för fördomar kring att du är förlovad så ung. Alltså så här, när jag gick ut med att vi förlovade oss så var det faktiskt ingen. Alltså jag fick inte en enda kommentar under det inlägget om på Instagram då. Det var ingen kritik eller ingen kommentar, det var bara positivt. Jag vet inte helt säkert hur det var på min YouTube-video som jag la upp, men jag bryr mig inte. Jag menar, folk har ju pratat om mig på sociala medier. Och ja, det är väl inte så jättekul. Jag vet inte varför någon annan ska lägga sig i när det inte är den personens förhållande. Det är väl lite så jag skulle säga. Utifrån de här frågorna som jag läser så vill väl folk typ att jag ska har testat massa och jag vet inte vad det är jag ska ha testat. Nu kommer jag här med en metafor eller vad det heter. Att ifall jag tappar bort mina nycklar och jag letar och letar efter mina nycklar. Man slutar ju leta på det sista stället man letar på. Har man hittat sina nycklar, då fortsätter man inte leta efter dem. Förstår ni? Det är väl så jag känner. Jag har hittat det jag har letat efter och då, I'm gonna stick with that. Vad gjorde ni första gången ni sågs? Ja. Vi pratade i flera timmar. Jag kom ju fram rätt sent, minns jag. Kanske vid 6-7 på kvällen. Så att vi satt och bara och pratade, gjorde vi. Sen så tror jag vi såg på någon film, typ. Och det var det för den dagen. Sen så, typ, de första dagarna där. Vi åkte runt, vi åkte bil mycket och lyssnade på musik och han visade mig sina hoods och visade mig runt stan var allting låg och vart han gick i skola och allt sånt där liksom. Och det var väldigt kul. Hur snabbt bestämde ni er för att flytta ihop? Jag minns inte, vi blev tillsammans i januari 2019 och vi flyttade ihop september 2019. Så att jag vet inte om det var snabbt eller inte. Det funkade för oss. Jag vet inte. Och sen så ett år ish senare så förlovade vi oss. Ja. Alltså så här, hade vi bott i samma stad så tror inte jag att vi hade flyttat ihop. Grejen nu var ju att vi bodde så långt ifrån varandra att det var så svårt redan att kunna träffas när vi var tillsammans. Och då kände väl vi att för att kunna vara tillsammans så var det ett väldigt bra alternativ för oss. Men hade jag bott i samma stad som Karl så hade det nog dröjt ännu längre, tror jag. Hur lång tid tog det innan du berättade om Karl för familj och vänner? Det gick ju ändå rätt fort i och med att, alltså så här, jag bodde ju hemma. Och ja, jag tänkte ju då åka ner och träffa honom. Som var typ 7 timmar bort från dörr till dörr. Då måste jag ju säga till mina föräldrar vart jag har tänkt att ta vägen. Liksom så att jag sa ju till dem att jag börjar prata med en kille och jag tänker träffa honom. Så ni vet det. Och de har alltid varit stöttande, så de har sagt att det är helt okej. Okay. Men liksom så här, första gången vi skulle träffas så var det liksom att, eftersom att de är föräldrar och är väl oroliga, så sa de så här, men kolla utifall vad det finns för hotell i närheten ifall det känns jättefel, vilket som tur inte gjorde. Men det är bra ändå att vara försiktig, för att det är, man vet ju egentligen inte vem det är man träffar förrän man träffar människan liksom. Jag hade väl en försvarsspray med mig i väskan, men den har jag inte behövt använda förutom i en video mot honom.
när jag fick göra det på deras kanal. Det är väldigt viktigt att ska man åka och träffa någon så måste man vara försiktig och se till att prata med människan innan, hört ens röst, liksom prata på telefon liksom, och är det minsta lilla som känns konstigt så ska man inte träffa människan, för det kan gå riktigt illa. Och se till att man gör så här försäkringsåtgärder, eller vad säger man? Alltså kolla, ifall det inte känns bra, kan du ta in på ett hotell någonstans? Och såna här saker. När insåg du att du älskade Carl? Vem sa L-ordet först? Vad är ett L-ord? Menar du love you? Älskar dig? Alltså vem som sa älskar dig först? Det var Carl som sa det. Han har väl tagit de flesta stegen i vårt förhållande för att jag var ett nervrak. Det var väl lite tag efter att vi blev tillsammans. Vi satt väl i soffan och då sa han det till mig. Cute. Har Carl träffat din familj? Ja, det har han. Han träffade ju dem när han var hos mig i december. Så är det. När vi dejtade, då kommer han hem till mig någon gång. Det mesta var väl att jag åkte ner till honom för att det var roligare än att sitta i min stuga i skogen. Så då träffade han mina föräldrar när vi dejtade. Sen efter det, när vi blev tillsammans i januari, så i mars, då fyllde jag i år. Och då åkte vi upp och träffade hela min familj, alltså alla mina syskon och sådär. Och han har träffat dem flera gånger efter det. Nu har vi inte riktigt kunnat åka upp så mycket i och med pandemin som har varit i ett år. Men ja, och i och med att hans föräldrar bor 25 minuter härifrån så träffar vi ju givetvis då mer dem än min familj som bor 5 timmar bort med bil. Är det Carls första förhållande också? Om inte, hur känns det? Alltså han har haft ett förhållande innan. Men det var väldigt länge sedan, han var rätt ung då. Det här är liksom mitt allra första förhållande. Men för han är det hans första riktiga förhållande. Han har inte så här bott med någon innan eller whatever. Det här är också hans första riktiga förhållande. Liksom att det är mitt första riktiga förhållande. Nu känner väl jag att jag kanske har svarat på det mesta. Det börjar bli lite mörkt nu. Och jag ska ta och äta lite lunch. Alltså det blir ju så mörkt så tidigt. Uff. Och är det så att ni är som mig i samma sits, låt ingen säga till er att jag får er att göra något annat än vad som får er att må bra, helt enkelt. Och även om folk tycker att det är udda att stadga sig tidigt, så är ni inte fel. Det är det inte. Men hörni, tusen tack. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!